allesammans, hoppas att ni mår bra. Nu ska jag ta och visa mina julklappar 2018, och jag vill typ säga 2016, för det känns typ som att det är det fortfarande. Jag fattar inte att det bara blir liksom mer och mer och mer. Snart är vi uppe i 2020. Och jag kommer ihåg när Lotta och jag satt hemma och skrev på min whiteboard så här: ja, ah, men när det är 2002, då kan man skriva så här 2-0-0 och så göra en tvåa som sträcker sig under. Alltså gud, det var typ igår. Och den här videon är ju liksom lite tvunget på min video. Alltså det är ju så här, den här videon har jag alltid gjort varje jul. Så det är liksom, det är verkligen min enda tradition på den här YouTube-kanalen. Och jag har varit så sjukt frånvarande och jag har verkligen anledningar till det. Och jag tänkte ta det i en separat video för att det har hänt lite grejer. Så att vi ska ta det i den videon. Så jag tar inget, jag spoilar ingenting nu, utan det tar vi då. För ett hår så har jag gjort i alla fall inte jättekul längre. Nej, nej. Det är mer något annat. Kan inte se vad det är för färg, men nej. Färgen heter platinablond, men det är den inte. Så färgar man, och så här är det. Färgar man kanske, men gud, då spårar jag verkligen. Men om man verkligen bleker håret lux, sen tar i den här färgen, då får man typ ashblond. Första julklappen jag ska visa för i år är den här väskan. Och den här fick jag utav farmor, och den här har jag önskat mig. Jag har till och med köpt den själv. Men jag fick den som sagt utav farmor. Och den kommer från Lindex, och det är liksom bara en väska där du får i typ en mobil och en plånbok. Och varför jag vill ha en sån liten är just för att jag kommer nog behöva skaffa en ny telefon snart. Jag har ju en iPhone SE och det ser ut som en iPhone 5. Men jag behöver typ skaffa en iPhone 7 eller 8, och den är lite större. Och jag är så liten. Jag är så liten. Men jag har liksom mina byxor. Om jag stoppar en iPhone i min byxa, en iPhone 7, då kommer den liksom att ploppa ur. Och då är det bra att ha en väska. Och den här tänker jag typ jag ska ha så fort jag inte har några fickor som är bra. Eller så man kan ha den inomhus, bara hänga över sig och lite sånt där. Skitbra faktiskt. Liten, bara är där istället för att, så när man har klänning och sånt så behöver man inte fokusera på sina fickor. Jag måste även säga att ni ser väl att jag har bytt klänning för i år. Herregud, men jag ska ta med den sen för den är inte skön. Utav Olivers syster så fick jag en sån här stentugg te. Stentugg te. Tekanna. Och då är det så att man häller löspulver här i, stoppar ner, häller på kokande vatten och låter dra. Och så kan man hälla upp så här. Hur mysigt. Det var väldigt fin färg. Den här kan man ju typ ha som en inredningsdetalj eller någonting. Väldigt fin faktiskt. Och då fick jag ju såklart te till det. Coconut and passion, och det är vitt te, och det typ dricker jag aldrig, jag dricker bara grönt te. Men det luktar verkligen så gott, jag luktar på det förut. Oh my gosh, men jag tror att vitt te är typ samma sak som grönt te, bara att det är dyrare. Vitt te är typ dyrast, tror jag. Jag har fått för mig. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska visa det här, men jag var på Maxi för någon månad sedan och då hittade jag ett par trosor och de vill jag ha. För alltså, jag såg, för det, alltså Therese Lindgren la upp en video för typ sjukt länge sedan där de visade sina trosor som var typ beige-randiga, skitstora, skitsköna. Ja, det vet ju inte jag i och för sig, men de såg verkligen sköna ut. Och ända sedan den dagen så har jag tänkt på ett par riktiga mormorstrosor som är stora, slappa i röven och liksom, alltså ni vet, när det inte klämmer och när man inte bryr sig om att det syns ett trosstreck och när man inte bryr sig och har typ så här ont i magen, då måste man få leva life. Så jag har alltså köpt, eller fått av farmor, ett par mormorstrosor deluxe. Titta här nu och skåda. Ser ni, förstår ni? Förstår ni? Det är tre stycken. Nej, men alltså ärligt talat, jag kommer se ut som farmor i de här byxorna, men I love. Jag har ju inte provat dem än. De är kanske inte alls sköna, men jag bara, alltså tänker de här trosorna. En skön one piece. Ja, ni ska få se sen. Eller bara stora mjukisbyxor och bara TV-soffan. Ja, men alltså det är ju så bra. Jag tror att ni flesta tjejer där hemma kan relatera, men att ni inte vågar erkänna det faktiskt. Tänk er liksom när man har stringtrosor på sig och så skär det in så mycket som man bara så här. Du. Ja, nej, det är inte skönt. Men det där blir skönt. Sedan så var ju jag och Oliver i Mårbacka i år också på julmarknad. Och då hittade jag ett par örhängen där.
Och jag tyckte de här var så himla fina. Och vi åkte därifrån och åkte till och med tillbaka sen för att jag ville köpa dem. Och så sa jag det, så ringde jag farmor och jag bara, jag har hittat ett par öringar som jag vill önska mig att det är julklapp. Och hon bara, ja, ja, köp, köp. Så då, de ser ut så här. De här tycker jag är så fina och alla tycker typ att de är jättefula. Det är en liten mässingdetalj här och så är resten i silver. Och alltså, det är någon så här hemgjort. Och det finns ju inte mer än bara de här. Alltså, det är ju typ coolt. Jag tycker de är så himla fina. Och just att det är både silver och guld på liksom. Sen fick jag utav Oliver en stor One Piece pyjamas. Och den här jag typ ville ha. Men jag vet inte nu. Alltså jag känner mig jättehemsk. Men jag behöver nog byta den här. För att han köpte XS. Och jag tror att jag behöver medium. Men jag vet inte. Det är en sån här som kommer från Cubus. Och jag vet inte, det finns även en tvådelad som är en vanlig pyjamas. Som jag tycker är jättefin. Men jag vet inte. I need to try it. Mm. Men alltså, den är ju så fin. Alltså, så gossig. Förstår ni? Typ bara gå och lägga sig och sova i bara den här. Utan täcke liksom. Och bara, mm. Sen utan mamma så fick jag en Indie Beauty sån här face mist. Och jag har ju sminkat mig nu så jag kanske kan man... Är det en face mist verkligen? Återfuktande ansiktsmist. Frågan är... Jag vill att sminket ska hålla länge. Gör du det med den här, tror jag. Vi provar. Åh! Gott att lukta, men sprutten är ju... Verkligen centrerad. Vad gott den luktar. Säger jag och den är stängd. Men den luktar riktigt gott verkligen. Men jag tror jag bara fick som sprutt. Inte överallt utan det blev mest. Vad konstigt. Jag har ju provat den här på typ apoteket. Och då var ju sprutten. Jättebra. Men vänta. Men jag får den bara på en punkt. Och jag gör nog fel kanske. Fresh. Sen utav mamma så fick jag den här. The Mini Makeup Eraser från apoteket. Och det här är en typ, ja men alltså tänk er en mikrofiberstuk som man ska ta bort smink. Och jag provade den här igår. Och man ska bara behöva använda vatten. Och så liksom gnuggar man bort det här. Jag tyckte inte att den var bra. Jag fick inte bort all smink liksom. Men det stod så här på en liten lapp att man skulle tvätta den i tvättmaskinen. Sminka sig. Eller ta bort sminket. Stoppa den i tvättmaskinen så den blir ren. Men måste man... tvätta den först för att den ska bli ren. Sköljmedel får man inte använda heller va? Men jag tycker att det är konstigt. Är det här bara liksom... Måste du alltid tvätta och tvätta och tvätta den? Jag tycker att du ska kunna använda den... Alltså ett tag och sen tvätta den. Att behöva använda den... Att man liksom inte bara ska kunna... Att det inte bara är en engångsgrej. Utan man ska kunna liksom... Bara köpa en. Annars måste man köpa typ 7 stycken så man har en varje dag i veckan. Så får man tvätta sista veckan. Sista dagen i veckan liksom. Lite konstigt tycker jag. Sen utan mamma så fick jag även ett par nya sängkläder. Och egentligen så behöver inte vi några nya sängkläder. För vi har sängkläder deluxe här hemma. Men de här tycker jag var så himla fina. Och de kommer från Ikea. Och jag kan inte tänka mig att någon annan tycker att de är lika fina som jag tycker. Och de ser ut så här. Och de är blå. Blå. Med randigt inuti. Och liksom väldigt mönstrade och fina och så. Alltså jag tycker de är så himla harmoniska. Och liksom så här mysiga att titta på. Så de var jag bara tvungen. Jag direkt när jag såg dem och jag bara, de där ska jag önska mig julklapp. Sen fick jag även ett par vanliga leggings utan mamma. Som ser ut så här. Vanliga basic. För det går alltid åt och mina har försvunnit. Så jag behövde ett par new. New. Och sista grejen som jag fick utan mamma så var det de här. Och de här hade jag faktiskt önskat mig. Och det är Faber-Castell vanliga färgpennor. Och ja, alltså sjukt kul att ha liksom en hel uppsättning av bra färgpennor. Och Faber-Castell är ju verkligen ett bra alltså märke. Och det här är någon special edition utserie eller utgåva. Så det som var så sjukt var att de här var ju slut överallt. Men jag hittade dem på en hemsida och bara, mamma! Och Eco-pensil. Nej, och det är 60 färger och här ser ni dem allihopa. Så kan man göra så. Så har man alla färger här. Och det är några metallic och lite sådär. Och
Det kommer bli sjukt kul att måla med den här. För att, alltså, som sagt, jag har ju färgpennor sedan innan. Men jag har inte, alltså, i samma serie. Och jag har liksom ingen ordning på dem. Och det är så här, att ska man blanda färger så kanske det fattas en färg. Och det är så jäkla törligt. Men nu vet man att man har en hel uppsättning. Liksom alla gröna och röda och blå och brun och sådär. Så det är svinbra. Så de är jag faktiskt riktigt glad över. Och jag verkligen väntar bara. Jag har småtestat dem lite och de är jättebra. Men jag bara väntar att få använda dem på riktigt. Nu känner jag att jag blev lite allergisk i min näsa. Hade jag inte haft smink nu så hade jag bara... Kan det vara den? Nej. Jag känner typ att jag blir alldeles varm, svullen. Men gud, vad konstigt. Sen utav Olivers föräldrar så fick jag lite pepparkakskola, några salladsbestick. Skittunga verkligen, det måste vara typ porslin. Det ser så fina. Perfect. Och sen så fick jag även det här armbandet. Och ja, jag kan visa så här. Vi gör så. Det här armbandet. Och visst är det fint. Alltså det är typ så här. Nu hette den något speciellt. Jag vet inte vad det hette, men ja, jättefint verkligen. Så hänger det i en sån här liten spänne. Och ni ser faktiskt min andra julklapp här också som jag fick av Oliver. Och det här är en klocka från Carl Edmond. Och den här klockan såg jag på Instagram att Molly Rustas hade lagt upp. Och jag bara, shit Oliver, titta vilken fin klocka. Den här, alltså det är typ den enda klockan jag skulle kunna tänka mig. För att jag, alltså jag hatar typ klockor. Men den här tyckte jag var så himla fin. Och han typ bara så här, ja men visst, fin typ så här. Och så tänkte han väl ingen mer på det. Men sen så pratade han med sin syrra. Och så var det ju i julklappstider. Så han bara så här, du, jag fick se en klocka som Emilia skickade. Eller som Emilia bara visade mig. Och den var fyrkantig och hon såg den på Instagram. Alltså kan du veta vad det är? Och hon bara, ja men det vet jag vad det är för något. Och så visade hon och han bara, ja men det är precis den där. Så att, ja, jag fick den i det här fodralet. Så ser det ut så här, Carl Edmond. Alltså, det jag är helt kär i den här klockan. Alltså jag är verkligen helt kär i den. Jag fick dock ångest, alltså, att han köpte den till mig för att den är för dyr. Really. Alltså jag tycker det. Och så fick man den i en sån här fodral. Så låg den där i. Och när jag öppnade den så bara Carl Edmond. För han hade så här en cool stuff kartong här hemma. Jag bara, ha, vad har du köpt cool stuff då? Han bara, vadå? Jag bara, men det ligger ju en kartong i hallen. Han bara, ja, ja, nej men det är ingenting så här. Jag bara okej. Okay. Så jag trodde, jag var helt säker på att det var någonting med cool stuff. Och så öppnade jag den här, jag tänkte så här bara, ja men det här är nog akvarellfärg fast i ett litet läderfodral typ. Det är en cool grej från cool stuff liksom. Men nej, så var det klockan som hängde där. Åh. Och visst var de fina ihop? Det passar ju verkligen. Det är ju som att de är matchade tillsammans liksom. Jag tycker det är jättefint att ta de två bredvid varandra. Sen är jag extremt, alltså jag har så små handleder. Man kan ju liksom komma runt så här. Ja, ni ser ju. Så att när jag har någonting runt mina armar så måste man dra åt deluxe här. Så att det här bandet går ju nästan runt sig själv liksom för att det är så himla. För jag är så himla liten om armarna. Kommer du ut naken nu så får du skylla dig själv. Mm. Och sen har jag även fått lite pengar och sådär så att ja. Och det kan jag säga att det kommer behövas nu i framtiden. Alltså jag ska såklart, jag ska göra en video vad jag håller på att prata om. Vad som kommer hända och vad som ska ske i mitt liv. För att det känns som att nu börjar mitt liv typ på riktigt. Och jag är livrädd, totalt livrädd. Men det tar vi då. Så att ni får ha det så bra. Och så hoppas jag att ni haft en riktigt god jul och en fin julafton. Och bara varit med människor som ni liksom älskar och tycker om. För att det är liksom det som spelar roll på julafton. Alltså julklappar är ju liksom, vad är det egentligen? Alltså det är ju att vara med familjen som spelar roll och mysa och liksom äta gött liksom. Faktiskt. Jag glömmer ju såklart att visa någonting hela tiden. Jag vill bara slänga in det och jag har bytt om och liksom allt sånt där. Men jag fick en ny One Piece utav mamma från Hunkemöller. Alltså kolla hur gossig. Jag hade den jämt igår kväll en liten sväng. Det är så ljuvligt att ha på sig den här, ni förstår inte. Och så är det små ögon. Alltså den är så skön. Och jag har faktiskt fått en One Piece utav mamma
från Hunkemöller en gång förut. Och det var också medium. Men alltså den skär i röven. Alltså när jag typ sitter i soffan så bara... Det drar verkligen för att den är lite liten. Och så hade hon köpt medium nu också, så jag var typ såhär jättenoj. Jag bara, men mamma, jag kan ju inte ha medium. Men en helt annan storlek. Det är det verkligen. Den här är mer oversized och alltså så som en One Piece ska vara. Alltså den är så gosig. Jag ville bara slänga in det för att det här är liksom typ livets liv. Det är gött, det är gött. Så nu får ni ha det så bra och så ses vi i nästa video. Hej då!